Alltså till er som vill se fitness food, ni har hamnat fel med siffror, så jag är typ siffrablind. Hur sjukt är inte det? De är kräsna än Gordon Ramsay går runt så här och bara, jag med min vlogg. Hej babes och välkomna tillbaka till våran kanal. Idag är det, vad är det för dag? Det är söndag. Jag tror att det är söndag. För jag var ute med tjejerna i Göteborg igår. Sitter faktiskt och läser vår lilla gruppkonversation här. Det är väldigt mycket ångest. Idag ska jag inte göra någonting speciellt. Eller jag vet inte vad Adrian ska göra om han ska från lägenheten sen. Jag ska bara chilla hemma. Jag har just satt på en tvätt. Så jag tänkte att ni ska få hänga med mig idag. Så jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på. Jag tänkte typ laga lite middag. Jag tänkte göra min mammas famous lasagna. Jag har aldrig gjort den själv. Så vi har en hel söndag framför oss idag babe. Så det ska bli så jävla mysigt att hänga med er. Vi har inte kommit så jättelångt i våran lägenhet faktiskt. Men vi möblerade om förra veckan. Så nu ser det ut så här i vårt vardagsrum. Det blev mycket bättre. Jag tänkte gå ner till affären och handla snart. Så ja, vi ses om en liten stund. Sitter jag och kollar ett litet recept här. Och jag behöver gå och handla. Gud, det här kan ju bli riktigt roligt. Tänk om det går åt helvete. Och jag typ eldar upp hela köket. Jag lagar inte så jättemycket mat längre. Det har blivit så sedan jag flyttade ihop med Adrian. För att Adrian har pluggat restaurang. Så att jag vågar typ inte laga mat till honom. Jag brukar säga att hans smaklökar är alltså han är, de är kräsnare än Gordon Ramsay typ. Så man vågar inte riktigt ta för sig i köket om ni förstår vad jag menar. Det är exakt det vi ska göra idag. Det var kul. Sitter och kollar igenom våran kanal och läser era kommentarer. Ni är så himla fina. Vi blir så glada. Jag vet inte om ni ser mig här. Den här lilla kameran är så jobbig. Jag vet inte om jag ska sätta den någonstans. Men den får ju typ med allting, hoppas jag. Och imorgon så fick jag nyss bekräftat att våran surströmming kommer. Adrian mår fruktansvärt bra över det, tror jag. Ja, jag förtjänar faktiskt det. Aj! Jag går ner till affären och handlar. Yes, I'm ready to go to the store. Dagens outfit är ju jävligt kreativ, känner jag. Mjukisbyxor, Studio S, keps. Det börjar bli min sån hemma. Alltså jag börjar bli så jävla bekväm i mjukis. Är det någon som känner med mig? Jag vet inte, alltså jag är ju ändå i ett förhållande. Så I really don't give a Men är det fler utav er som blir så? Jag blir så himla hemmamysig. Alltså om jag kunde hade jag verkligen gått runt i mjukis. Alltså så 24-7. Typ ute på krogen och sånt också. Alltså när jag är ute, då längtar jag efter att få gå hem och sätta på mig mina mjukiskläder. Hur sjukt är inte det? Yay! Nu har jag handlat. Jag vet inte fan, alltså jag kan inte. Jag har så jävla svårt att typ gå in i affären. Även om den här kameran är så liten. Så har jag så jävla svårt att verkligen gå runt så här och bara, jag med min vlogg. Jag vet inte, det kanske tar ett tag innan man blir bekväm med det. Det är så kallt ute, jag tog inte ens på mig min jacka, jag tog på mig skinnjacka. Vem gör han så? Så vi är här snart, puss. Kolla på Adrians huvud. Vad säger du? Jag köpte färsk basilika. Alltså det är typ, alltså jag älskar färsk basilika. Och så ost. Jag köpte kanske för mycket ost. Smör. Mer ost. Jag tror jag har tagit alldeles för mycket ost. Och så tog jag lite parmesanost också. Jag älskar ost. Alltså när jag väl lagar mat, då går jag all in. Alltså typ så här, om jag ska göra en lasagne nu, då kommer inte jag göra den nyttig. Så till er som vill se fitness food, ni har hamnat fel.
Jag försöker ju faktiskt bli lite vegetarian just nu. Så det kanske var lite fel att köpa kött. Jag har inte gått in stenhårt för att bli vegetarian. Men jag tror på att om man byter ut, alltså i alla fall kött några dagar i veckan, så tror jag ändå att vi har kommit på en bra bit. Så jag äter nästan aldrig rött kött längre. Så det här blir första gången på riktigt länge. Jag gillar att äta vegetariskt. Jag tycker inte alls att det är dåligt eller äckligt på något sätt. Och välkomna till vårt kök. Här har ni ju aldrig ens fått vara när vi har spelat in typ. Jävlar vilken tjock morot. Man ska ha 500 gram krossade tomater. Hur mycket är det en sån här då? Jag är alltså hemskt dålig på matte. Jag har alltså en diagnos, alltså förutom att jag har diagnos ADHD, så har jag diagnos dyskalkyli heter det. Det är typ som dyslexi fast med siffror, så jag är typ sifferblind. Gud vad mycket ost jag köpte. Det är ändå söndag och jag är bakfull, plus att jag ändå behöver gå upp i vikt för jag har gått ner så jävla mycket på senaste. För jag börjar äta så jävla dåligt alltså. Sätt på ugnen på 175 grader. Det här är alltså det man behöver för att göra en lasagne. Det är nötkött, lasagneplattor, jag kommer använda mig av morötter och lök och två vitlöksklyftor. Basilika vet jag inte om jag ska i, det kanske jag bara toppar med sen. Du behöver smör, krossade tomater, tomatpuré, en jävla massa ost, mjölk och lite kryddor. Okej, man ska alltså börja med det jag hatar mest och det är skala och hacka vitlök. Wow! I'm gonna start crying now again. Kommer det? Så, nu har jag hackat vitlök och lök. Som sagt, min mamma sa att man ändå vill att den här köttfärssåsen ska puttra ett tag. Så jag tycker vi börjar steka allting så det hinner liksom. Så det hinner börja puttra. Ska jag göra en snapshot. Hey babes, I'm doing a vlog. Nu har jag tillsatt krossade tomater, en köttbuljong och kryddor. Jag ska salta och peppra lite. Sen ska den här få stå puttra i typ, jag tänkte att den ska få puttra i alla fall. Alltså så länge som jag orkar, typ en halvtimme, 40 minuter. Själv. Hon ska göra allting från grunden själv. Boom. Och sen ska han få massage. Vill du berätta varför? Jag kommer hem och vara lite taskig mot av. Lilla flicka. Förlåt. Lilla tjej. Är inte bäst i världen. Men hon har godkänt såst köttfärssåsen. Nej, alltså, jag vill säga någonting här. Jaha, okej. Okay. Nu kommer det. Vänta. Alltså, kolla nu han kommer döda mig verbalt. Nej, lyssna. Jag äter vad som helst. Det vet min polare Jens. När jag bodde i Australien. Jag åt tonfisk och ris och majonnäs varje dag i ett halvår. Alltså man gör, du kokar upp ris, så tar du tonfisk i en burk. Så blandar du det med typ så här två skopor majonnäs, hackar lite gurka och lök, lite salt. Blandar allting, ris, tonfisk, majonnäs, allt gjort i en stor röra. Och så sitter man bara så, tänker man bara, det här är fucking näring för att överleva för att pengar. Överleva. Vad säger du om min... Det är jättegott. Ja, så du hade ingenting att rapa? Jag skulle inte. Alltså jag äter allting.
Alltså jag förklarade för dem innan att jag tog på slutat att laga mat. För jag tycker att du är så himla krösa. Jag gillar god mat. Alltså jag gillar verkligen god mat. Ja, men det ska vara så fint. Gärna lite sånt här ska det toppas med varje dag. Tryffel, olja. Nej. Jag gillar inte sånt gott, gott. Alltså jag älskar att bara äta oss här. Rakt ur paketet. Då vill vi börja bygga den här lilla motherfucker. Det kanske blir två stycken. Jag vet inte, jag får testa mig fram. Jag har aldrig gjort det här, det är första gången. Spännande. 9 stycken här står det, stod i receptet. Jag ringer min pappa med. Hej pappa. Jag står och lagar mat, vad är du? Jag står och gör min första lasagne. Jag står och gör min första lasagne. Jag har aldrig gjort den själv, jag har bara ätit mammas. Ja, men jag kan laga mat. Du kan laga, men du kan bli bättre. Gud, helt bara ratar mig direkt och bara, lär dig laga mat. Man bara, schysst. Alla bara dissar mig och min matlagning. Du kan, man. Du kan bli bättre. Ja. Men pappa, jag skulle just börja här med att bygga min lasagne. Okej. Så kan jag ringa dig efter jag har ätit och sånt. Okej, puss, jag älskar dig. Puss, jag älskar dig. He's the best. Jag är så smart. Jag kom på värsta grejen nu, så jag ska göra det här. Alltså, det ska bli rätt. Det här är lite som att bygga med Lego, typ. Det blir kanske ingen inspo lasagne. Tottorna. För de passar inte direkt, men... Vi kör. Okej. Okay. Jag tycker vi slänger in den i ugnen direkt. I 40 minuter ska den ändå vara inne, så jag tycker vi kör in den nu direkt. Nu har vi tänt upp massa ljus i lägenheten och jag är helt slut, så jag funderar på att lägga mig tidigt. Men tack så jättemycket för att ni tittade, och glöm inte att tumma upp om ni vill ha fler vloggar. Så ses vi alldeles snart igen. Puss babes. Vill säga hej då babe.